Grattis Måns, 5-2 mot Bikan Koga. Tack så mycket. Du, det var nog inte så jättemånga som väntade sig det här resultatet. Du får berätta vad som... Vad var det som hände? Nej, men det var... Vi kom ut riktigt taggade. Det var inte så mycket att spela för egentligen. Så vi kom ut och bara körde. Det är väl det. Vi fick med oss en bra energi från förra matchen. Ja, men jag tänker det är ändå... Det är ju tvåan i tabellen nu var det i alla fall inför den här matchen. Och de är det fortfarande... Och jag var jättestarka hemma och ni kom in och bara kör. Men är det så enkelt så att ni bara kan slappna av och köra nu då? Jag vet inte. Vi hittade väl någonting mot Modo, lite självförtroende och sånt, så det hjälpte oss idag. Hur kände man det där självförtroendet i laget då? Nej, men alla var väldigt sugna på att spela hockey. Vi gjorde ju mål ganska fort, gjorde vi. Så ja, då flög vi lite på det. Mm, då ser man väl lite självförtroende kan göra, eller hur? Ja, exakt. Och du har gjort 5 mål på 6 matcher här nu. Ja. Där kan man snacka om islossning. Där undrar man ju också vad som har hänt. Vad är det som gör att det kommer just nu? Jag har faktiskt ingen aning om, men jag jobbat på hårt under en tid och var nere lite i 20, kom tillbaka. Jag fick spela direkt. Så blev ett mål mot AIK och sen rullade det på. Ja, sen har det verkligen rullat på. Så. Men vad hände nere i J20 då? Fick du spela mycket och göra mål där? Och var det så att du fick förtroendekick där också, eller? Ja, det kan man säga. Jag fick spela väldigt mycket. Både powerplay, boxplay och fick göra någon poäng också. Så det var väldigt skönt att få komma ner och få istid. Mm, så när du lyckats ta med dig den där känslan upp då? Ja, exakt. Jag tycker du annars att det har varit den här säsongen för en egen del? Nej, men man har fått kämpa mycket och försökt lära sig så mycket man kan av seniorhockeyn. Ta med sig alla tips man får av grabbarna och ledarna och försöka göra det bästa av det. Vad är det bästa tipset du har fått då? Det vet jag inte. Vem är bäst på att ge tips? Nej, men Westerling brukar komma och ge lite tips och ge en positiva saker och sånt. Mm. Ja, det kan jag tänka mig. Det låter som han faktiskt. Men ja. Du är ju bara 20 år liksom. Ni har ju haft en jäkligt tuff säsong. Hur är det att vara så ung och spela i en säsong som har varit så tuff? Det är väl ärorikt. På vilket sätt då? Nej, men det gäller att man måste kämpa varje dag och men ibland går det tuffare än andra dagar. Så är det ju. Och det gäller att byta i och försöka hitta bra saker, det är små saker man kan ta med sig. Mm, det låter klokt. Det är någonting som du kan ha med. Sen är det ju första säsongen i Allsvenskan också. Hur har det varit då? Tycker du var den största skillnaden för dig som har kommit upp? Ja, J20-hockeyn är väl lite mer fram och tillbaka kan man väl säga. Mm. Mer misstag som inte blir så stora saker av. Hur lång tid tog det innan du började känna dig hemma då, på allsvenska nivån? Ja, det är svårt att säga, men 10 matcher kanske man, 10-15 kanske man började känna att det börjar gå bättre och bättre. Vilket av dina 5 mål här nu då på 6 matcher är det som du är mest nöjd med, om man säger så? Om man inte rankar mål så, men... Ja, det var väl mot Modo då, att få göra ett mål när vi var ner. Det var väldigt roligt. Ja, och för att känna inte bara... Det är tråkigt annars med målen så kan man liksom inte kanske vara glad ändå. Nej, exakt. Du spelar ju med Sebastian Höglund och Felix Megard-Schel. Hur det funkar med dem då, tycker du? Vad är det som gör att det klickar med dem? Nej, men Felix är en väldigt bra pådrivare. Sprider energi och Sebastian är väldigt lugn i sitt spel också, så... Det blir väl en bra kombination. En annan sak jag tänkte på. Anton Holman gjorde sitt 26:e mål. Vilket är fantastiskt i sig. Och dessutom ett lag som ligger sist i tabellen. Vad mycket kan du lära dig att spela med en sån kille i laget? Ja, han har ju ett fruktat skott. Nej, men man kollar väldigt mycket på alla spelare i laget. De flesta är ju äldre än dem. Så det finns väl någonting att lära från allihopa.
Liksom. Det blev lite livet på läktarna där, hörde jag förresten under matchen. När ni hade ju några snabba mål på rad här. Tre mål på 2.32 tror jag. Ja. Hörde ni hur de började bli missnöjda på läktarna? Eller får man lite extra kick av det? Ja, klart man hör det, men det är väl ingenting man tänker. Det är väl ingenting man tänker så när man väl spelar och så. Ja, nej, det var lite roligt. De är inte riktigt vana vid att de blir överkörda. Att ni nu körde över BIK som ni gjorde i den här matchen. Vad kan ni avslutningsvis då ta med er av det inför slutet här av serien? Matcher är det ju kvar då. Jag tycker det var ett stabilt spel då. Det var inte att det lika många misstag som vi blev straffade på som hade blivit tidigare matcher. Vi täppte till mycket bättre idag än vad vi gjort tidigare. Och det var kul att vi fick utdelning på det också. Ni har ju 15 poäng upp över sträcket, så även om det inte är officiellt klart så är ni i princip... Ni måste ju, ja, det i och för sig, ni skulle kunna vinna de 6 matcherna som är kvar, men de måste ju samtidigt efteråt förlora de 6. Ja, exakt. Som mest troligt blir det division 1 då. Vad känner du inför det? Att få komma till det kvalet? Det blir tufft, självklart. Division 1-lagen är ingenting man ska underskatta, så det gäller att vi får ett bra avslut på den här serien och sen förbättra de där veckorna innan det börjar. Ja, då har väl det här en bra, både monomatch och det här, ganska bra start för det du snackar om, att man kanske kan börja bygga upp en liten boost här inför kvalet. Ja, men exakt. Det är skönt att kan komma som att man har en bra känsla i gruppen, man har vunnit, man litar på det man gör fullt ut, man tvekar inte.